Det var här vi skulle sätta igång i sommar. Kavla upp armarna. Vi tror väl att de gjorde vad de kunde. Men det gick ju inte att rädda huset. Det brann ner. I våras drabbades civilsamhällesorganisationen Det fria Sveriges nya samlingslokal i Skåne av en mordbrand som tros ha utförts av vänsterextremister. En mordbrand på en plats, privat mark, där våra medlemmar ibland sover över i ett hus som kunde ha varit fullt med människor. Medan media och politiker varit snabba att fördöma andra incidenter, som till exempel den uppmärksammade händelsen i Gubbängen, där ett vänsterextremt möte avbröts och en AFA-grundare fick en örfil, har mordbranden mot DFS lokal mötts av total tystnad. Terrorattacken, ska vi kalla det för det kanske? Det är väl det är när man försöker tysta människor genom att förstöra deras egendom och skrämma dem. När Expressen väl skrev om attacken så framställdes den som något positivt. Men vilka är Det fria Sverige? Organisationen som ständigt utmålas som högerextrema i vänsterliberal media. Jag reste till Skåne för att besöka DFS lokalavdelning och för att ta reda på sanningen bakom rubrikerna. Innan vi går vidare vill jag bara be dig som uppskattar min journalistik att också bli prenumerant på min sajt för att ta del av exklusivt material och för att stödja mitt arbete. Det går såklart även bra att swisha ett bidrag om du gillar det jag gör. Hallå Eva-Marie. Hej på dig. Hej. Roligt att se dig igen. Ja men detsamma. Ja. Välkommen in. Mitt i bedrövelsen. Ja, jo. Men vi håller ångan uppe. Oh ja. Ja, det gör vi. Vi är mitt uppe i renovering och möblering och det ena och det andra. Ja, det tar sin tid men vi går framåt. Fint blir det. Ja, det är en klubbstuga där vi möts, vi har träffar, vi har trevligt. Ja. Festar. Ja, det kommer att bli jättefint. Oh ja. Riktigt färdigt. Ska vi gå vidare? Absolut. Som ni ser runt överallt här lite så har vi skånska ting här och där. Vi är ju ändå i Skåne och det ska vi ju hylla. Det är lokalförening. Oh ja, definitivt. Vi älskar Skåne. Skånska flaggan ska hissas sen när vi har flaggstång också. Och till hösten ska vi ha ett jättetrevligt evenemang. Skånsk matkultur. Just det. Oh ja, det ser vi fram emot. Lite mer inköpt på loppis och det ena och det andra som man har plockat på sig. Väggarna ska helst fyllas med grejer här. In i köket. Lite vatten. Ja, det är sån man kallar det för produktplacering. Ja, väldigt smart. Ja. Allting riktat mot kameran också. Strategiskt nog. Direkt från Älgarås, källan. Ja, och möblerna som man liksom skymtar förbi nu på vår vandring genom huset, det är sånt som vi har tagit tillvara på. Något har stått här och mycket har stått i huset som tyvärr brann ner. Det är idel återbruk och det viktigaste. Ja, det är väl en diskussionsfråga. Ja, jag håller på både och faktiskt. Du gör det? Ja. Det är en synd att detta har vecklats ut än. Ja, det är det. Men det ska borras upp så småningom. Ja. Framförallt ska vi ha det uppe till invigningsfesten. Eller öppningsfesten får man ju säga. Definitivt. Här kommer vi in i ditt favoritrum. Ja, det här är alltså propparrummet. Här ska vi också sätta upp en namnskylt. Oh ja. Vad är propparrum? Därav namnet. Det är om någon frågar efter var är toaletten så säger man gå till propparrummet för toaletten ligger här. Så har du sett första våningen, men det är mer. Det finns en övervåning också. Ska vi gå upp? Ska vi gå upp? Kan vi. Titta, helt nymålat. Ja, här har vi det vi kallar för sovloftet. Sovloftet heter det, ja. Vi har inte bott in oss i huset.
Nej, Slirar lite på namnen. Och här inne har vi det här finbesökarna. Ja, det är lyxsviten. Oh ja, VIP-rummet. Ska jag ta er runt på en väldigt tråkig rundtur. Som ni ser så har vår huvudbyggnad i Det fria Sveriges hus brunnit ner. Vi fick ett väldigt tråkigt besked. Det var lördagen den 20 april. Jag och min man, vi var och handlade och vi bor 5 mil härifrån. Och det var ägaren till fastigheten som ringde och sa att det brinner i det gula huset. Jag tog inte in det först. Det var liksom alldeles för overkligt. Men det var tyvärr sant och vi släppte vad vi hade för händerna och körde hit. Och vi möts då av folk som bor väldigt nära här som stod och var chockade och var ledsna. Vi möttes av polis, vi möttes av brandkår från flera olika orter här runt omkring, alltså sådana små brandkårer. Vi tror väl att de gjorde vad de kunde, men det gick ju inte att rädda huset. Det brann ner. Och man gjorde ju allt för att rädda de andra byggnaderna och det lyckades man med. Vilka tror ni att det var som orsakade branden? Eller var det en olycka? Nej, det här är anlagt. Det kan vi se och det har ortsbefolkningen också visat på att det är. Och vi hade liksom det huset kallställt. Vi tror att det är AFA för att de hade ju adressen, de hade ju kollat upp ägaren och de vet att ägaren är med i föreningen. Direkt när vi gick ut med att det hade hänt så tog det ju inte många sekunder efter de postade på sina uthängningssidor. Vi som är med i föreningen och några till som åkte med. Och där, alla våra namn och personnummer. Till och med våra bilar har de lagt ut. Det är liksom inte en byggnad vilken som helst. Det här är en byggnad som är byggd 1905. En skolbyggnad. Och här är många människor som bor runt omkring som har minne av den här byggnaden. Som ett kärt minne av sin barndom och ungdom. Det här var alltså ett väldigt gediget byggt hus. Väldigt fint. Ni ser väggarna står ju kvar. Tjocka fina väggar. Stor fin eldstad som inte hade varit använt visserligen på decennier. Men det var här vi skulle sätta igång i sommar. Kavla upp armarna. Röja undan, måla. På söndagen efter branden så var det ju vittnade brandkåren som var här och vakta att många hade kommit hit. Folk är ledsna och bedrövade och beklagar inför oss det här som har hänt. Så de här svarta rubrikerna som vi har fått i media om att vi är väl nästan till inga människor, vi som nu har skaffat oss den här fastigheten. Ja, ni har ju blivit kallade för högerextremister i vänsterliberal media. Är ni det? Nej, det får ju stå för dem ju. Alltså vi är en förening, en svensk förening av svenskar för svenskar. Och jag som före detta Malmöbo, jag vet ju att alla etniska nationaliteter som finns representerade i Malmö har sina föreningar och sina kulturföreningar, sina klubbar. Vi kommer aldrig att ge oss. För tiden är mogen att svenskar också ska få lov att kunna träffas och ha våra sammankomster och våra kulturella firanden. Det är liksom ingenting konstigt med det. Och när man till och med hela politikerkåren samlas kring att fördöma några örfilar i Gubbängen men inte nämner ett skit om detta som har hänt oss. Det är så vedervärdigt. Man får ett sånt fruktansvärt politikerförakt. Att det inte är någon, inte ens en gång SD har ställt upp och skriver om detta och beklagar eller säger någonting om detta här. Det är oförlåtligt, det kan jag säga. Och samtidigt som vi är jätteledsna för vad som har hänt så är vi fast beslutna av att det här kommer vi att lyckas med. Det här kommer att bli en sån jättefin samlingspunkt för skåningar.
Men nu skulle jag vilja bjuda upp vår första talare. Vår kära ordförande här i DFS Skåne. Utan honom vore det inte möjligt. Jag vill bjuda fram Andreas Karlsson. Välkommen! Vi var allra första gången en grupp av oss, om det var i december månad, och kikade på denna fastigheten, vilka möjligheter detta kunde ha för oss och om detta var någonting vi kunde åta oss. Just där och då var vi lite kluvna, för vi visste potentialen men vi visste inte riktigt vår egen kapacitet. Är vi nog för att klara detta projektet? Är vi nog att inte bara förvalta dessa möjligheter med denna tomten? Att bygga, att arbeta, att gemensamt sträva mot någonting större. Och det är det som saknas lite i samhället idag. Det är så väldigt individualistiskt. Man ska bara tjäna sina pengar och man ska bara springa i det här ekorrhjulet. Vi har kommit väldigt långt med huset, längre än vad vi faktiskt trodde. Alltså det har gått snabbare för att vi var så energiska. Det var så många som kom och hjälpte till. Vi glömmer att vi är inte i storstaden här. Alltså. Det är inte samma mentalitet här, utan här är den gamla folkgemenskapen, den vi vill ha. Det här byggandet av det nya Sverige med alla grannar involverade och alla. Jag vet inte, jag har inga ord på det. Det har varit så jävla kul. Magnus Söderman, du är en av Det fria Sveriges grundare. Nu har ni ju skaffat ett nytt hus här i Skåne. Vad tänker du om framtiden här utifrån det som har hänt? När du säger vad som har hänt så misstänker jag att du åsyftar just det nedbrunna huset som vi tyvärr fick uppleva återigen hur, vad vi tror i alla fall då, krafter som inte kan acceptera att svenskar har en egen plats att vara på. Man blir arg, man blir ledsen och så vidare. Framförallt allt arbete som läggs ner utav våra medlemmar. Men vi vet ju också hur situationen är i Sverige och i Europa och i västvärlden. För min del och för medlemmarnas del så vi ger inte upp utan vi tar det som ett tecken på att vi gör rätt. Om man jämför medieuppmärksamheten om det som hände i Gubbängen, att en AFA-grundare fick en örfil i kontrast med ett hus som brann ner. Vad tänker du om det? Ja, det visar ju jättetydligt hur kontrollerad gammelmedia fortfarande är. Eller att det är en agendamedia. Det faktum att en örfil som du säger kanske till och med någonting man hittade på egen hand på något sätt för att driva på inför EU-valet och för att vara en del av Socialdemokraternas berättelse om att Sverige har blivit någon fascistisk, jag vet inte vad. Så lägger man jättemycket energi och tid på att tycka synd om en person som har varit aktiv inom den autonoma miljön och på olika sätt och vis jagat och varit på politiska motståndare, det vill säga Mattias Våg. Medan då en mordbrand på en plats, privat mark, där våra medlemmar ibland sover över i ett hus som kunde ha varit fullt med människor. Tack och lov var inte det. Men att man inte visar något intresse. Det är en lag för dem och en lag för oss. Det är en annan spelplan och de håller varandra om ryggen. Det har varit en väldigt intressant tid. Vi grundade föreningen 2017. I slutet av 2018 köper vi vår första fastighet i Elgarås som ligger i Skaraborg. Och öppnade första Svenskarnas hus och har hållit över 100 evenemang där sedan dess. Och det har blivit en naturlig mötesplats för svenskar i allmänhet men svenska nationalister i synnerhet. Nu var det dags att öppna nästa Svenskarnas hus här i Skåne där vi har en väldigt stark lokalgrupp och väldigt många medlemmar. Så det här huset passade perfekt för vår verksamhet. Tyvärr så utsattes det för ett brandattentat. Men idag när vi samlas på den här öppningsfesten så är det ju riktigt inspirerande att se att skåningarna har jobbat på och gjort det möjligt att kunna använda den här fastigheten på ett väldigt, väldigt bra sätt. Och att de är så beslutsamma att fortsätta det här arbetet. Jag har ju en hel del grannar här. I och med att er förening har skandaliserats en hel del i vänsterliberal media. Har det påverkat grannarnas syn på er? Hur ser de på er närvaro här? Det är klart, när man etablerar ett sånt här hus och vi är en nationalistisk förening så finns det alltid en oro hur grannar ska reagera. Det var samma sak i Elgarås. Men jag skulle säga att här, ännu mer än i Elgarås, så har det varit ett positivt mottagande. Och när media var här och försökte banka på hos grannarna och kräva dem på någon typ av avståndstagande så fick de lära sig att våra grannar, de står med oss, de har absolut inga problem med oss. De har träffat oss och vi är trevliga och vi är ärliga
män och kvinnor som de inte har några problem med. Så att gensvaret har varit jättebra. Vi har fått jättemycket hjälp av flera grannar. Och även när huset brann då, så var det grannar som försökte släcka branden och var först på plats. Och efter det har de också hjälpt till att hålla utkik. Och det är som att hela bygden har liksom kommit tillsammans och enats ännu mer efter den här fega attacken. Härligt att vara här. Härligt att vara gäst. Det är så skönt att vara gäst. Jag hoppas att jag ser riktigt gästig ut. Det är så skönt att bara komma till ett ställe där liksom man blir välkomnad. Som ni alla har blivit, hoppas jag. Att man blir serverad, det finns härlig mat, det finns dryck, det finns leenden och det finns en jävla energi. Så tack så mycket för välkomnandet, ni har gjort det fantastiskt fint. Tack så mycket för det. För några år sedan så stod jag i Elgarås och höll ett anförande. Det var i samband med att vi hade öppnat vårt första hus, som ni alla säkert har varit och besökt, eller åtminstone kommer att besöka. Och då sa jag följande. Och jag är mycket för att inte uppfinna hjulet på nytt om det inte behövs, utan har någon sagt någonting bättre än mig. Det händer, då skär jag det av dem. Och ibland berättar jag var jag får det ifrån, och det gör jag nu för att det här går lätt att kolla upp. Det är våra förfäder i Eddan, den höge sång. Där kan vi läsa att ett bo är bäst, fast blott helt litet. Herre är hemma en var, fast man tågor har till tak och blott 2 jätter äger, är det bättre än att bedja om mat. Och det är så otroligt viktigt, och det är därför som jag vill börja med att uppmana er att fira här idag. Att fira, att le, att sjunga och dansa och vad ni nu känner för. För att ni har arbetat hårt, ni har varit med och dragit det här lasset, och då är det dags att kunna få njuta lite utav det också. Och vi ska fira vad som komma skall. Vad som komma skall. Jag menar, titta runt er. Titta på de möjligheter som finns här. Titta på vad ni har gjort redan. Vad ni redan har åstadkommit. Den här möjligheten vi har nu. Och titta vad som finns kvar. Och som Karlsson sa, det är ju med glädje man förstår vad som kan göras med hårt arbete och vad ni redan har gjort. Så att vad komma skall? Ja, vi vet inte. Men vi ser möjligheter. Vi ser möjligheter i elände. Och ja, det är ett elände, det som har hänt. Den branden som slukade ett av bygdens vackraste hus. Man ger sig på döda ting. Man ger sig på gamla döda ting. Man sårar en hel bygd. Men vi kommer tillbaka med någonting vackrare och bättre. Gemenskapen och viljan att bygga nytt och bygga stort. Jag är grymt imponerad över det vi har gjort på så här kort tid. Grymt imponerad. Jag är så grymt imponerad av den vilja och den glädje som ni har kunnat hålla kvar trots det som hände. Trots det så är det leenden, och det är att vilja arbeta och slita. Så är det fantastiskt bra jobbat, och vi ger aldrig upp. Tack ska ni ha. Magnus, hur känns det? Ja, men det känns bra. Det har varit jättetrevligt och när man får se grabbarna och tjejerna in action när de arrangerar den här träffen, och alla människor som kom och sådär. Och det är jättekul. Jag fick ju tillfälle att tala inför de församlade. Det är något av det roligaste som finns. Speciellt när det är människor som har gjort så mycket och lagt ner så mycket. Alltså det känns som att man blev motiverad, som jag trodde, utav den här terrorattacken. Ska vi kalla det för det kanske? Det är väl det är när man försöker tysta människor genom att förstöra deras egendom och skrämma dem. Och du är på väg till Elgarås nu, eller det andra huset? Ja, precis, på väg tillbaka. Det är en ny dag imorgon, och vi fortsätter ju. Det är mycket att göra hela tiden, och det är kul. Alltså suget efter svensk nationalism och en vilja att antingen arbeta politiskt eller att tillhöra den här breda basen som finns i bakgrunden. 100,000-tals människor i det här landet. Alltså det händer saker nu. På riktigt. Och det är ju en välsignelse att få en del utav det. Så att ny dag imorgon och nya uppdrag.
Om man vill lyssna på vår podd Svegot, Dagens Svegot, så går det bra att gå in på svegot.se. Föreningen Det Fria Sverige kan du hitta på detfriasverige.se. Och därifrån kan du hitta adresser till vart Svenskarnas hus i Skåne finns och Svenskarnas hus i Västra Götaland. Och naturligtvis är du varmt välkommen dit. Så detfriasverige.se är en bra början.